I den här videon så ska jag visa hur vår Enshift Checkout-modul fungerar till Magento 2. I min video så har jag redan modulen installerad och har gjort det via Composer. Och den biten kring installationen hittar ni i manualen om ni skulle vara osäkra. När ni väl har installerat modulen så finns den att hitta under Sales, Enshift Checkout. Då kan vi gå till Dashboard. Och så väljer vi här Configuration. Och för att kopplingen till Enshift ska fungera så måste man ange sina API-uppgifter under Credentials. Så vi börjar i det stycket. Och API-uppgifterna hittar ni då inne på ert Enshift-konto under underhåll och API-nycklar. Klickar man på sök så ser man sina befintliga, och har man inga sedan tidigare så är det bara att klicka på ny. Och så väljer man rest här i typ. Och så anger ni vårat Developer ID. Och sen är det bara spara. Och har man en sedan tidigare då kan man klicka på pennan så man kommer in här och ser sina nycklar. Så kopierar man och klistrar in dem. User ID är ert Enshift-kontonummer som ni då loggar in med. Som ni ser längst upp i bild här. Och Quick ID står för din avsändare som är uppsatt i Enshift. Som ni hittar under underhåll och avsändare. Då ser ni ett snabbsökvärde här. Och har ni ingen avsändare uppsatt så är det bara att lägga till en ny. Och Deliver Checkout ID, det är din frakt-checkout som man då skapar här inne i sitt Enshift-konto. Under underhåll och frakt-checkout. Och klickar man på sök så ser man sina befintliga, och har man ingen så sätter man upp en ny. Jag kommer gå igenom hur man gör en ny senare i den här videon. Men det är alltså det här ID-numret som ska kopieras och klistras in. Då kan vi gå in i Options-sektionen. Och här nere vid Sender Reference Prefix så finns ett värde. Och genom det prefixet så visar fraktetiketten ordernumret som standard. Och du kan ändra det här prefixet om du vill. Och om du lämnar fältet blankt så kommer ett standardprefix visas. Under Parcel Contents så har du möjlighet att ändra vad du vill ska visas på fraktetiketten. Och då kan man välja mellan produktnamn, produktkategori eller lämna den tom. Under PDF där anger man sina utskriftsinställningar. Och då kan man hitta inne på sitt Enshift-konto om man går till inställningar, PDF och REST API. Då kan man se vad man har för inställningar här och så ställer man in dem i Magento. Om du använder kassalogik baserat på produktdimensionsattribut så kan du gå till sektionen Product Dimension Attribute och välja produktattribut för höjd, längd och bredd. Och under Product Customs Declaration Attributes där kan man ange vilka attribut som representerar HS-koden och samt ursprungslandet på varje produkt. Vilket behövs om paketen ska skickas till andra länder och genomgå tull. Inne i widget så kan man aktivera om man vill att fraktsätten ska visas i en widget. Och om man vill att en interaktiv karta ska visas till varje ombud till exempel. Och här kan man även välja på olika stilmallar för widgetens utseende i kassan. Och sen kommer vi till Automation. Och har man den aktiverad så menas då att en order kommer automatiskt få sändningen skapad. Så spårningslänk med mera kommer genereras och du kommer inte behöva gå in på ordern för att paketera ihop produkten som du vanligtvis behöver göra i Magento. Så om du sätter den till Yes så körs automatiseringen, och om du sätter den till No så får man hantera ordrarna manuellt. Och om du väljer att aktivera Automation så behöver du även ange vid vilken orderstatus en order måste ha för att behandlingen av ordern ska ske automatiskt. Och pending är standard.
Och sen då behöver man även ange en package type. Och denna information får man av sin transportör. Och när ni är färdiga så kan ni klicka på Save Config. Och efter man har sparat så kan man nu se en status här. En grön text som säger att konfigurationen är okej. Om det skulle vara några felaktiga uppgifter så skulle en röd text dyka upp här med en hänvisning på vad som är fel. Och här nere anger man licensnyckeln som man fick av oss i samband med köpet av modulen. Så att man senare kan ta del av nya versioner. Men då tänkte jag visa hur det ser ut i kassan och lägga en testorder. Så vi går till butiken. Så lägger vi en produkt i varukorgen. Och i kassan ser man då den här widgeten. Och här har vi då en karta och så har vi en lista här på utlämningsställen. Ska jag ange mitt postnummer här och sen då välja vilket ombud jag vill att paketet ska skickas till. Så, och sen då fyller jag i resten av uppgifterna här och lägger beställningen. Och här då använder jag mig av Klarnas testuppgifter. Så, då har vi gjort det köpet. Och då kan vi gå in på ordrarna och titta hur det ser ut nu. Ser man här att det kommer en ny order så kan vi gå in på den. Och då kan man behöva uppdatera ordern här för att chip-fliken ska synas. Så, då ser vi chip och då klickar vi där. Så scrollar vi längst ner till shipping options. Så klickar vi i den här kryssrutan som heter Create Shipping Label. Och sen kan vi gå vidare. Och här då klickar man på Add Products to Package-knappen. Och så märker man alla produkter som man vill skicka med i paketet. Och så ser vi då här att våran produkt har en satt vikt redan. Och har man inte satta vikter då kan man behöva fylla i en totalvikt här då sen innan man klickar på spara. Då har vi skapat försändelsen och fraktetiketten hittar ni då antingen här under Shipments och scrolla ner till Print Shipping Label. Kan vi titta på den och se så att allting stämmer med avsändare och mottagare. Och det ser bra ut. Eller så kan man även hitta fraktetiketten om man då går tillbaka till ordrarna. Då ser man att det har tillkommit 2 länkar här. Och då är ena för fraktetiketten som vi nyss tittade på. Och den andra är då för spårningslänken. Och har man många ordrar så kan man även markera alla aktuella ordrar och sen gå till Actions och välja Print Shipping Labels. Då kan man skriva ut alla fraktetiketter samtidigt. Så, men då har ni sett hur man konfigurerar modulen och hur en order kan behandlas direkt här i Magento. Så nu tänkte jag även visa er som inte har en fraktcheckout uppsatt ännu hur man skapar en sån inne på sitt Enshift-konto. Så vi börjar gå hit till underhåll och fraktcheckout och sen då väljer vi att skapa en ny fraktcheckout. Sätter man ett passande namn. Sen väljer man sin avsändare och så sätter man Enshift standard som mall. Och under språk lägger man till sitt primära språk och har man sin hemsida översatt till flera olika språk så kan man lägga till dem här också. Då kan man med fördel översätta de här fältena direkt här i Enshift. Och så lägger man till sin valuta.
Och sen lägger man till sitt leveransval. Och här kan man då välja att skapa hierarkiska listor om man erbjuder många olika fraktsätt. Och har man bara ett fåtal fraktsätt så kan man skapa dem på samma nivå. Men man kan till exempel göra som så att man lägger till en huvudkategori här från början där man vill lista sina fraktsätt som går till ombud till exempel. Så då döper vi det här till hämta hos ombud. Så, och då kan vi även lägga till titeln på en gång och det är den som kommer visas i kassan. Så vi sätter hämta hos ombud där också. Och hade man haft flera språk då hade man haft de fälterna här då som man kan översätta direkt. Så och har man bara en tjänst till exempel då kan man lägga den direkt här under tjänst. Men jag vill använda mig av flera olika transportörer så då väljer jag att skapa en ny undernivå. Och så sätter jag mitt första här som blir Postnord MyPack Collect. Så väljer man den transporten här under tjänst. Och så går vi in och anger vilket pris man vill ha. Och då sätter jag 49 kronor där. Det blir titeln och det som visas i kassan. Och sen priset på 49.0. Och då är det bara att klicka OK för att ta sig tillbaka. Och här har vi då titeln som också kommer visas i kassan. Och jag nöjer mig med den. Så går vi tillbaka och så ska jag även skapa ett nytt här då för DHL Service Point. Letar jag fram den under tjänst. Lägger till och så sätter vi pris här också och säger att den kostar 49 kronor den med. Så, och då kan man fylla på med flera undernivåer här om man vill. Men jag känner mig färdig och så går jag tillbaka och så ska jag lägga till en ny huvudkategori. Som jag då döper till hemleverans. Och så lägger jag till titeln för den. Som blir då hemleverans också. Och så går jag in och skapar en ny undernivå och så sätter vi Postnord brev här. Så, och då kan jag passa på att visa hur man gör för att skapa ett frifraktalternativ om kunden handlar över en viss summa. Och då när man står här inne i pris så sätter man ett villkor som ser ut så här. Cart price mindre än 300, vilket betyder då att allt under 300 kronor, då sätter vi en fraktavgift på 89 kronor säger vi. Sen måste man då sätta upp ett nytt pris där vi anger motsatsen. Så villkoret blir följande. Cart price är lika med eller större än 300. Och då skriver vi fraktfritt och att priset blir 0.0. Så, och då är det bara att trycka OK så man kommer tillbaka. Och här då kan man göra ett test för att se så att sin fraktcheckout funkar. Så då kan vi sätta to country, då blir det SE. Och så tar jag mitt postnummer och så sätter jag en summa här i cart price. Och då ser vi att det kommer upp här Postnord och DHL för 49 kronor. Och sen har jag även en kategori för hemleverans där jag har Postnord 89 kronor. Och så ändrar vi cart price till 300 kronor ska vi se. Och då står det fraktfritt där nere under hemleverans. Och det stämmer ju eftersom jag bara la till det på Postnord för hemleverans. Då vet vi att våran fraktcheckout funkar. Och då kan vi klicka på slutför och gå tillbaka. Och så sen då kopierar man sin fraktcheckout i det här och klistrar in i Magento-inställningarna. Så stöter ni på några problem med er fraktcheckout så finns det en jättebra guide här under hjälp, Delivery Checkout.
så kan man gå in på uppsättning. Så står det jättebra här. Lite olika villkor och regler bland annat. Men då var vi klara med den här guiden och kör ni fast på något annat under installationen så är det bara att höra av er till vår support. Tack för att ni har tittat.